Have you ever wondered why we go to war? Or why you never seem to get out of debt? Why there is poverty, division, and crime? What if we told you there is a reason for it all? A purpose? What if we told you that those who are corrupting the world, poisoning our food, and igniting conflicts? Are they themselves about to be completely exposed and permanently eradicated from the earth? You might think that's just an idealistic fantasy. Well, let's see what happens. In 2009, a company called Ericsson came under US pressure for selling telecom equipment to several oppressive governments. Ja, kära vänner. Det är en ny vecka. Det är en ny vecka och oj vad grejer det händer. Folkbildningen tar fart ännu mer. Det är fantastiskt. Jag ska ta ut den där så. Ja. ja. Vilka tider. Vilka tider. Verkligen. Och det är nästan svårt att inte se hur det här slår in i Sverige nu. Faktiskt. Det är helt otroligt. Man får torka sina ögonvrår och tårar. Ja. Uh -huh. Det är ju otroligt. Vi skriver den 5 februari 2023 sådär. Det är en ny vecka och det är dags för ett Måndags ljus! Ja... Mm. Det är alltifrån fysisk träning till kost till... Ah, den sociala tillvaron, ekonomin med pengarna och allt det här. Tänk vad konstigt! Det går ihop liksom på något märkligt vis. Mm. Kan det vara meningen? Kan det vara tanken? Kan det vara planeringen? Som gör att det blir så? Kanske är det en väldigt, väldigt gammal planläggning? Ja. Det kan nog vara så faktiskt. Men det kan nog vara så. Så är det nog. Ja. Jag tänker. Först som sist som alltid. Det största tack för Gå över på swish och Patreon och för att ni fördjupar er på karlnorbergt.se och att ni. Haka på telegramtjänsten. Ja. Mm. Exploateringen av människor. Konstigt. På altaret, pengarnas altar också. Liksom lite grann den falska solidaritetens altare verkar vara någonting man har begagnat sig av som något standardförfarande eller gängse modus operandi då. Ja mm. det är verkligen konstigt. Mm. Sen kanske man ska vara försiktig nu också i de här tiderna av skådespeleri. Det kan ju vara så att människor man har pekat finger ganska så starkt åt ja, kan vara lite ka kartiga eller kantiga kanske. Mm, surkart. Man vet ju inte. Men för att det här ska gå klart så krävs det ju nästan att man så att säga har förberett sig, alltså. Det är förberedelser, som det där med turen ungefär. Då, då, Det kan ju vara så. Ja, det kan det ju vara. Ja. Mm. ja. Och Sverige. Statens informationsstyrelse hette en gång SIS. Det var Censurbyrån med gröna och grå lappar. Uh. Nu heter Statens institutionsstyrelse SIS. De har precis som sin föregångare faktiskt haft en blandad framgång med sin verksamhet. De har fått rätt mycket kritik då för förekomsten av våld och sexuella övergrepp på de särskilda ungdomshemmen. Men några har ju blivit väldigt rika av de där ungdomshemmen också. Men det är ju bra. För annars är det ju... jag var hette han Karl-Bertil Jonsson? Ja. Annars är det kommunism. Jag tänker att det kommer sådana där också. Ja. Det är många som är så hårt inpantade nu så de säger vad fan som helst. Ja. Med ljuset i hand kanske det här med SCA och den härvan. Om man läser igenom den idag med avseende på vad som har hänt och så vidare och bokföringen är stort och så vidare. och så vidare. Det verkar precis som att riktigt allt är inte uppe. Va? Och det har ju förekommit sådana här grejer att man ja, kan visa föreslagit att man ska visa bilder och sånt där. Ja. Och Det var till och med liknande i Dagens Industriartikel där en gång i tiden om att ja, Harvey Weinstein och sådana här prylar. Tänk vad konstigt. Mm man undrar ju verkligen. Visste inte någon om det här? Eller visste man om det här och spelade på så här sätt för att befolkningen måste väckas? Ja. Det är det här med locket på den här pyramiden tror jag. jag. tror att det är en massa små spretiga småspetsar som vill till tops. Ja, Man måste ha en låsning på, på, gången, på, ja, på det här samtidigt, som alltså utvecklingsgången. Mm. Ja, så det är ju frågan då, uh, om man ska kontrollera den djupa staten så är det väl bra om man kan kontrollera kärnan då. Det kan vi säkert vara överens om. Mm. Och, och, ja, det verkar ju i alla fall ligga lite i förhandsriktning riktning att en del av den djupa statens kärna om man inte säger den utslutande delen i alla fall då kanske. Mm, som det nog är ja. Mm. På grund av det moderna krigets sammansättning just och kontroll över de funktionerna. Då verkar väl det vara en praktisk grej att ha kontroll på om man ska så planera hela det här globalt va. Mm. Så jag, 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 jag kan väl säga som jag sa en gång 2016, det finns inget självändamål i det här med att spika upp dem som har samarbetat på väggarna. Det gör det ju inte. Det finns inte något sådant överhuvudtaget. Hem, det är ingen bra väg. Till fram. Det föder bara mer ja, motverkande krafter rent utav. Så kan det ju vara. Mm, så är det ju faktiskt. När man tänker efter lite. Och det här är ju liksom det här med ungdomarna och skolan och barnen och allt det här. Det är ju något... Ja, oh, jag vet inte. Det verkar ju precis som att det har skett med någon form av uppsåt. Uh. Det finns något dunkelt i folksjälen, något uh. äckligt, förkastligt. Uh. Det handlar om självbilden hos individen. Och hur fan kan det bli så där att vilja ge sig på de försvarslösa? Mm. Och därför är det ganska viktigt det här med att bryta de här mönstren som har lett oss fram till idag. Det är inte hämnd som skall verka ledande, för det leder precis till samma sak igen. Ja. Så är det ju. Rätt ska vara rätt. Mm. Ja... Konstigt. Nu ska man göra om det här med SIS i alla fall. Det är speciellt. Mm. Privatpersoners höga skuldberg skuld rena skammen för Sverige. Det har väl med självbild att göra då, antar jag. Och för er som är Födda lite tidigare kommer man kanske ihåg när författaren Per Hagman, det var väl med en cigarett tror jag. Och här har vi en skribent som minns fortfarande rubriken ”Pappa lärde mig inte vara rädd för kronofogden”. Författaren Per Hagman alltså då, han berättade i en del intervju med Melina Rudell, 17 när han var ska skuldsatt upp över ören. Allt började med ett lägenhetsköp i Stockholm. Så kom krisen i början av 90-talet och räntechocken. Han fick sälja sin detta i innerstan med en restskuld och ärvde även skulder av sin far från sin far som fixat bostaden åt honom. Den smällen har han aldrig återhämtat sig från. Räntorna på den tiden låg på 13-14 procent. Hagman levde på existens men har lärt sig att överleva utanför systemet. Staten och bankerna är inget att lita på. Det fick han lära sig redan som liten valp. Ja, alla kan inte ha ett så anarkistiskt sorglös, sorglös livshållning som Per Hagman. Få skämtar om kronfogden. Kronfogden. Ja för många är det den största skam som finns att vara skuldsatt. Alltså, så kan det nog ha varit. Men frågan är om man inte klarar av att räkna ut i det här att i ett system som gör allt färre allt rikare på allt fler människors bekostnad. Ja, hur blir det här egentligen då? Det kan man ju fråga sig. Och, och nu kommer det ju såna här glada Ja, gamla österrikiska skolangubbar som jag trodde var utdöda vid det här laget men som nu återstår här på slutrakan alltså. Och fortfarande inte vill känna vis kännas vid att det finns ett tillväxtkrav. <laughs> Nej men oj, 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 oj. så försöker man dra den här, gamla med, den här gamla sega med hastighet och pengar. Ja, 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 mm. ja. Alla ska ha pengar samtidigt då. Eller är det mycket fördröjning på de här elektroniska betalningarna? Eller menar de. Mm. Jag vet inte. Mä märkligt alltså. Det måste jag ju säga. Ja. Och, och mycket svårt att ta sig ur det här är det ju också. Det är tär på hälsan och självmordsfrekvensen i just den gruppen av människor är oroväckande hög. Ja, men det är ju naturligtvis ingenting för Folkhälsomyndigheten att bry sig om. Varför gör inte de någonting åt det här, om det här är sant? Det är som står i den här tidningen, i Dagens Nyheter idag. Hur kommer det sig egentligen? Vad beror det på? Det är det inte intressant? Det är det inte viktigt? Eller ja... Det är ju konstigt alltså. För att man ska göra rätt för sig i Sverige så alltså. konformismen och tystnaden kring pengar är förbluffande stark. Är det den olyckliga kombinationen av puritansk protestantism, eh, sip, småborgerlighet och arbetarrörelsens skötsamhetsideal som spökar? Eller är det någonting annat? Är det självbetraktelsen? Att man inte får verka sämre än någon annan? Men hur fan kan man undvika att bli sämre än någon annan i det här systemet? Det kan man ju inte. Då får man ju ta liv av sig på en gång i sådana fall. För förr eller senare blir man ju sämre än någon annan. Och, och gudarna ska väl veta ändå att de som tenderar att utgöra någon form av konkurrensbetingelse för den djupa staten, ja de lär ju inte hamna där sist om man uttrycker det som så. Jag tror, vad sa man om Ivar Kreugers släkt och vänner och bekanta? Ruinerade och vanärade och så vidare. Tänka sig! Känns det igen? så alltså, det är samma? Jaha, ja men det kunde man ju inte ana. Inte en chans att man kunde. Nej. Kanske också inpräntad maktlöshet? Ja, vad sägs som att ta makten över sig själv? Skulle det kunna vara något? Det sägs inte så mycket om det, här men tanken ska väl väckas, kan man tänka sig. Man minns den sadistiske fabrikören i Hans Alfredssons roman En ond man, som eldar upp den olyckliga skuldslavens sedlar i den öppna spisen och myndigt säger det är inte pengarna Månsson, det är principen. Har ni inte läst boken finns scenen i filmen Den enfaldige mördaren från 82. I förra veckan kom Ny statistik som visar att allt fler svenskar har problem att betala sina skulder. Ja, räntekostnaden växer ju och bankerna gör historiskt höga vinster till historiskt låga räntenivåer i relativa termer. Så, ja. Skuldmassan måste alltså växa. Ja, och skuldberget hos Kronofogden är 119 miljarder kronor och har inte ökat så här snabbt sedan 90-talskrisen upp med hela 35 procent jämfört med det första halvåret 22. Enklare uttryckt ökar skulderna till fogden med 50 miljoner om dagen. Hur länge ska det här hålla då tro? Mm. Och om man inte får en tillräckligt utbredd och djupgående förståelse hos folk i allmänhet, vad händer då? Då kan man köra om samma system en gång till alltså, med lite skuldavskrivningar och sådär så blir alla glada. Mm. Är det någon bra idé verkligen? hela jorden pigg på det jag tror. Jag tror inte det. Jag tror inte det. Jag tror de som har planerat den här motverkan mot gympastaten faktiskt klarar av och, och, och se den här ekvationen och förstå att äh, en del storheter i det här måste vi nog ta bort för överhuvudtaget för att det ska bli någon långsiktig hållbarhet för samhällsutvecklingen. Jag tror inte ni det. Jag tror det. Mm. Faktiskt alltså. Det där är ju jättekonstigt. 50 miljoner om dagen. Sverige har blivit ett land där medborgarna lever långt över sina tillgångar. De oseriösa bankerna och låneinstituten tar ut absurd höga räntor och avgifter på konsumtionslån. Det vet alla som har sett ett avsnitt av Lyxfällan. Vilket slår hårdast mot unga människor som saknar inkomst och kunskap om ekonomi. Skuld har blivit den nya folksjukdomen. Ja, det vet jag inte om jag ska säga att det har blivit sådär liksom. Nya folksjukdomar, det vet jag inte. Jag tror att principvärdet för det allmänna betalningsmedlet har varit ungefär detsamma sedan 1931 vid införandet av Bank of International Settlements, alltså BIS. Jag tror det. Ni brukar ju säga det senast, då måste ju någon ha fattat något i alla fall. Mm, och så är det ju. Mm. Och det var inte de mest eh, utpräglade moraliska luffarna som betalade mest för de här världskriget. Nej, de tjänade mest på dem faktiskt. Ja. Men frågan är vad efter, de efterlevande har gjort egentligen under den här tiden. Mm. Det kan ju omöjligt ha varit på så vis att man inte från den sida som bekämpar den djupa staten begrep att den här måste man ta kontroll på. Det finns ju bara inte alltså. Nej. Och frågan är hur mycket, vilken omfattning och tid Det är ju oerhört svårt för det får ju liksom inte komma ut i det här. Nej. Och sen måste man bulla upp med vad som det där lilla gänget har använt som sin verkställande hand. Då, då måste den ställas emot Katlaluren alltså. Kattla måste byta husse. Ja, lite så tror jag. Ja, det där är skuld. Det har blivit den nya folksjukdomen. Låter inte det lite komiskt nästan i den här tiden när Skuld är principvärdet på det allmänna betalningsmedlet och dessutom är enskilt kontrollerat. Det är vinstmaximeringsintressen som driver det här. Ja, aktiebolagslagen, kan det vara riktigt lämpligt? Men Det är skyddat av vår konstitution. Det har vi ingen här just nu, vi har Men det är, det är ju inte korrumperat för vi har ju maktdelningsprincip. har vi inte heller, nej. Vi har folksuveränitetsprincip, ja. Ja... Sms-lånen är bara ett klick bort, spelskulderna växer på hög. Räkningarna ökar i rekordfart. Förr i tiden hade det kallats ocker, idag ligger nästan hela risken hos låntagaren. Dante, plan, eh, ja. Dante placerar mycket riktigt ockraren i helvetets sjunde krets, lägre än mördare. Berättaren i Den gudomliga komedin förklarar att åkrarna står för motsatsen till det fria skapandet och eftersom de hycklar och låtsas göra gott, det här altaret ni vet, alltså, aha, så ska de straff, straffas dubbelt. Stanken i deras krets är värre än den från Enskilda Banken drar hon till med här och jag vet inte, men ni förstår kanske att det, det är, vad ska man säga, det är väl en anpassning till det rådande opinionsbildningsklimatet och sen får jag sitta och bryta här i det här för ja, er skull då alltså. I den mån ni inte liksom klarar det själva så är det jag ska göra förtydliganden i det här då. då. Vad är det man försöker med här? Vad är det man vill komma fram till? Alltså att man inte skriver skandinaviska Enskilda Banken, det, men den hette ju Enskilda Banken från början och den startades i... i vitriolstanken i Sundsvall är påtaglig som till en följd därav ska jag säga. Det är journalisten Lena Pettersson i alla fall som påminner om Dante Leghieri i boken Skuldsatt, sällan har en bok kommit så lägligt. Hon skildrar nämligen vad priser blir när samhället tillåter att skulderna skenar för privatpersoner och de obetalda lånen. Samtidigt blir det en lysande affärsidé för skrupelfria företag. Om det senare skriver Jonas Malmborg dessutom insiktsfullt och underhållande i den lika aktuella historien om Klarna, den stora kreditfesten. Man kunde tro att det fanns mycket litteratur i ämnet. Lena Pettersson visar att det är inte är sant. Hon berör ett tabel som har blivit ett allvarligt samhällsproblem. Vi har tankat kreditmarknaden med raketbränsle och rivit sönder säkerhetsföreskrifterna. Vi har gett kreditrivarna samhällets stöd, både konkret och moraliskt. Till de överskuldsatta har vi gett skammen, skulden och riskerna för liv och hälsa. Ja. Det är konstigt allt det här. Det går ju liksom inte att sätta stopp för. Bankerna vinstmaximerar. Det måste finnas ett betalningsmedel. Det här betalningsmedlet i sig reser tillväxtkrav. Jag menar, vad är problemet? Att vi inte haft något bättre? när är det tror fan för De som tjänade på det här ville inte ha någonting annat. Det är helt självklart också. Det tror jag alla förstår vid det här laget. Ja. Som sagt, till de överskuldsatta har vi ett skammen, skulden och risken för liv och hälsa. Ja. Poängen är att det skulle kunna vara du eller jag. Pettersson har intervjuat en rad personer som varken är särskilt udda eller brottsliga. Visst är några hopplöst slarviga och gränslösa, men de flesta har snarare förlorat jobbet eller tvingats gå igenom en uppslitande skilsmässa och fått sälja huset i fel konjunktur. Med stigande räntor och skyhög inflation är inte kraschen så långt borta. Det här är ju gjort för... Ja, det är ett insteg kan vi säga i det här. Inte så mycket mer. Men Kronofogden erbjuder väl skuldsanering? Nej, det är inte självklart. Skammen får den enskilde ta. Jag tänker på Maria Visby som beskriver sig som en duktig tjej men ändå trillar dit när hon blir allvarligt sjuk. Hon spelar snabbt bort några hundratusen på nätet och gömmer kravbreven för sin make. Till slut får hon krypa det korset. Min svärmor önskade att jag varit otrogen, det var lättare att förlåta. Men Kronofogden erbjuder väl skuldsanering? Det är inte självklart. Nej, det är ju inte det. Lena... Pettersson jämför med hur affärsmässiga de flesta företagskonkurser är. Höga skulder kan avskrivas snabbt. När det gäller privatpersoner är skulden hårt sammanflätad med dygd och moral. Konkurs är en rättighet. Skuldsanering är en nåd. Ja. Oh. Bara att vi har det där med eviga skulder på privatplanet det är ju lite speciellt. Det har man ingen annanstans nästan. Det tyder på det fria tänkandets höga nivå liksom. Är det det som det markerar liksom? Eller är det något annat tror Är det småaktighet? eller det girighet? Vad kan det vara det, kanske? Tänk att inte kunna identifiera sig med sin yrkesroll. Det kan inte vara roligt. Nej. Om man inte har något, försvinner man? Blir man osynlig på något vis eller hur fan fungerar det där? är inte riktigt klart för mig. Faktiskt nej. Mm. Det är ju rena skammen för Sverige som nation och det där med nation, ja som land i alla fall. Pettersson gör en intressant jämförelse med USA där den snabbaste varianten av skuldavskrivning är att lämna tillbaka huset på banken, lämna nycklarna. Alltså. Även privatpersoner har rätt att misslyckas utan att straffet blir evigt. Det är konstigt att vi har det evigt, alltså, kan det vara det, vad, vad säger då människorättsorganisationer och vi som är den humanitära stormakten dessutom? Det verkar ju precis som att det är exakt tvärtom mot vad det borde vara. Är inte det märkligt så säg? Jag tycker det låter konstigt i alla fall. Ja. Oh. Det är ju väldigt märkligt alltså. Ja. Oh. Det här med att... Ja, olyckor och otur kan spela in för den belägenhet man hamnat i. Eh, I ett kreativt och civiliserat samhälle borde rätten till en andra chans vara helig. Ja, Annars blir de utanför. För alltid. Det är ju så. Man kan inte ha några bank man får inte ha några kort. Man kan inte ha någonting sånt där. Hamnar man på kant med de där. Ungefär som, jag ska inte säga att jag gör det, men. <laughs> Kraftigt. Ja, jag var inte ens rödlistad säga på er. Jag var brunlistad till och med. Mm. det hamnade ju i den här utställningen jag säga, som de beställde. Det var en utredning kanske. Som mm. <laughs> de beställde av FOI. Men det var ju konstigt. Men är inte det här lite teater? vad var tur jag fick hamna på Dramaten. fall, var ju snällt. Ja, ja, det fick jag ju. Mm. Mm. Uh, expo, vad fan är det för någonting? Mm. Jag skulle ju nästan kunna säga så här att... Är inte det där lite övertydligt egentligen? Eller? Mm. Man kan ställa sig frågan så här jävligt enkelt. Vem pratar mest om själslig utveckling och grunderna till Självbetraktelsen, självbilden, dess förhållande till själen och så vidare och så vidare. Vem har skrivit mest artiklar om det? är det, Jag eller Johans, Jonas Jonathan Lehmann? Jonathan heter han. Jonathan Lehmann eller den här Daniel eller Vem är det då? Är någon av oss det måste det vara i alla fall. Ja, mm. <laughs> det kan det vara. De är lite fingerpekare de där, men de är lite väl tydliga fingerpekare skulle jag säga. Mm det skulle jag faktiskt drista mig till att säga. Lite övertydligare rent ut sagt alltså. Ja. Uh, den här skuldavskrivningen i USA alltså. Det, ja. Helig det här att få en andra chans. Ja, alla ska med sig det men tydligen ändå inte. Ja. Och, och Företagshistoria kan vara otroligt trist, men Jonas Malmborgs Den stora kreditfesten påminner snarare om hur amerikanska reportrar skildrar finansvärlden med stark research och fritt om eh, som riktar sig mot läsaren. Det, det blir en tidsspegel som säger något viktigt om hur Sverige har förändrats av den digitala ekonomin. Det märks att Malmborg skriver skönlitterärt. Han debuterar 13 med en roman om uppväxten på malmfält Bortsett från den svenska ovanliga med fläskigt dramatiserad inledning och en onödigt lång avslutning är boken en, om Klarna rena läsfesten. Likt en nördig, nördigt detaljerad Mikael Louis krastar sig Malmborg över de digitala innovationer som i Klarna växer upp till ett av Sveriges hetaste företag. Mm. Men, och utan att dölja vilka som fick betala priset, de många vuxna som följer. Radask förklaras ballareklam reklam och köpte saker på kredit som de egentligen inte hade råd med och hamnade just i den skuldfälla som Lena Pettersson beskriver. Fascinerande det här alltså. Ja, det där är ju konstigt alltså. Och, och, och snabbt marscherades av tre unga handelsstudenter som dissades av den gamla svenska direktörer men tog revansch och till slut fick de stora riskkapitalisterna från Silicon Valley att investera i företag. Det som började som en simpel faktureringstjänst växte snabbt till en smart, ett smart techbolag och expanderade vidare till den trendiga shoppingplattform med vidhängande digital bank. Och det ska snart bli en amerikansk börsnotering, ryktas om det. Mm. 2021 värderades Klarna till osannolika 380 miljarder kronor och kunde man kosta på sig annonskampanjer och sponsorsamarbete med Snoop Dogg, Asa Rocky, Paris Hilton och Lady Gaga och köpa världens dyraste tv-reklam under Super Bowl. Värderingen har sjunkit ganska dramatiskt under lågkonjunkturen och företaget blödde pengar. Men den senaste rapporten var lite ljusare. Grundaren och vd Sebastian Semiatkowski vill gärna vara en kaxig uppstickare som skryter med att Klarna spelar i Champions League. Då har man förstås råd att vara skyldig folk en jävla massa pengar. Klarna kan alltid bolla runt om fiktiva tillgångarna och spekulera i framtida vinster. Men bara så länge det håller sig kvar i den absoluta toppen. Ja. Och det går ju ganska fort. Eriksson hade jävla åka av. Det hade de inte. Det var inte, det. Det var Meta som hade det förresten. Just det. Så var det. Han Saker... Ja, Sacker Jag vet inte. Märkligt. Det verkar hänga ihop. Ja. Det där är ju naturligtvis någonting som kommer och måste hanteras. Det är ju helt självklart. Det här med att leva på räntor. Mm. Det är nog lite speciellt det. Det fungerar inte riktigt bra det där med att alla är frisörer och står varandra i en stor ring och klipper varandra. Så. Äh, det gör inte det. Det fungerar lika dåligt med banker bara mm. och inga andra. Det måste ändå vara någon form av realvärdeförädling, någon slags produktivitet alltså som ska tilldela den tillväxten mot, måste motsvara det här finansiella tillväxtkravet som skapas av räntebelastad skuld som allmänt betalningsmedel till enskild vinstmaximering. Ja. Så måste det ju vara. Mm. En annan detalj som kommer upp nu här det är ju det att eh, det kommer ju bli lite syn på oss alla i det här. Och, och även om man tycker det är dödligt tråkigt i det här så kommer de som kämpar för att vidmakthålla det här systemet i dess funktion, då kommer de att ta fasta på den puckeln. Tror jag alltså. Har man inte koll på det där nu så lär man få bekänna färg för det också. Så kommer det att bli. Mm. Det är så. Mm. Ja... Och sen har det varit demo då i eh, Stockholm. Mm. Det tog man upp faktiskt på X22. Det var tusentals människor. Kanske inte riktigt tusentals människor, men skitsamma liksom. Det var rätt många hundra i alla fall. Mm. Och, och det kan man väl eh, tycka massa olika saker om så där. Mm. Men det verkar ju precis som att de har inte riktigt mycket muskler kvar nu för att hålla på att stöka till det där på det viset. De har, det har liksom fått gå. Mm. Så ja. Och ja. Expo naturligtvis. Ja. Och, och gamle Sune han, han tycker att det kopplar en full på sig själv. Man kopplar väl inte Ja, jo det kan man nog säga man gör förresten. Mm. Ja, vi kommer tillbaka till ja, brottning och sånt idag också förresten. Ja. Just det. Mm. Och, men, men det är som sagt också på så vis att det här kommer att kristallisera ut sig vad man har för typ av perspektiv på tillvaron. En del, en del frågor är ju helt omöjliga att ta med sig in i framtiden om samhället ska fungera. Vi kan inte ha ett sånt här system med den här monetärmekaniska grunden. Vi kan inte ha ett rättssystem som saknar bäring på verkligheten och främst ska gynna enskilda vinstmaximeringsintressen. Helst globalt också. Mm. Nej, det går ju inte. Vi kan inte ha en massa tokerier med raser och sånt här dravel. Det, det går liksom inte heller. Det går inte med ariska rasen. Det går inte med den judiska rasen. Det går inte heller. Nej, det gör inte det. Inte ens den samiska rasen, Där fan, kommer att fungera. Nej, det där är lite konstigt, alltså. Det måste finnas sakliga grunder. Det kan inte vara ah, godtycklighet och önsketänkande. F från enskilda intressens sida som verkar ledande för ett helt alltså. Nej, Det tror jag nästan alla förstår. Borde de förstå i alla fall. Och jag lovar, jag ska få dem att för förklara. Och jag har ju sagt förut att jag inte är jättepig på det här med, eh, ja, ukrainska krigsskadade soldater som turnerar i landet. här Det har jag alltid sagt det är ungefär det sista vi behöver. Jag tycker det är en helt värdelös grej. Alltså. Ja, och De har ju en eh, järngeneral där, va? Har man där. Han lär ju ska vara bra då sådär och, och, och populär hos befolkningen. och fått högre förtroendesiffror än Zelensky och eh, Han har inga ambitioner att bli, bli politiker, vilket kan vara lovvärt. Och det snackas ju om att man ska byta överbefälhavare, men det här är ju jävligt känsligt för, eh, ja, överlag då därför att han är ju liksom... Han ser ungefär ut som man kan förvänta sig att en, eller en ukrainsk general ser ut. Mm. Så där liksom. Och nu har man börjat sätta lite ljus på det här också och, och, och då blir ju naturligtvis allting mycket roligare såklart. Och den här konflikten höjer knappast moralen alltså i de här ja, frågorna nu för de reguljära förbanden. Men frågan är vad de reguljära förbanden egentligen har gjort över tid. Den där, han är ju klart kapabel att göra på, i princip vad som helst, alltså både på gott och ont. Alltså. Mm. Men jag tror nog han är bra då, även om man ser lite kantig ut. Han mm. verkar ha den typen av upplägg. Alltså. Mm. Och, och som sagt, ja, skulle det bli ett regimskifte kanske? Det är ju inte så att befolkningen skulle gå emot den egna militären. Nej. Nej. Det skulle de inte göra. Och den där järngeneralen ser inte ut som den som det civila Ukraina bjuder upp till dans med direkt. Nej. Det kommer de inte göra. Mm. göra. Ja, vi får väl se hur det här landet ligger då, då men det lär ju också visa sig. Alltså, mm. Ett alternativ tyckte herr Eriksson, inte telefonmässigt då, utan han tyckte att han kanske får sparken och dra från Ukraina och låter sig intervjuas som Douglas McGregor. Ja, det vet jag inte. Jag tror att det här är nog mera hands on business liksom. På den här. Mm. Det är nog en känsla jag har. Mm. Faktiskt. Mm. Jaha och eh, som sagt intervjua och Tucker Carlson är i Moskva faktiskt och eh, medierna är ju inte så där jättepigga på det här eftersom ryktena går om att han ska då <clears throat> intervjua Vladimir Putin och Robert F Kennedy Jr då, presidentkandidaten här nu, han Ja, tycker västerländska medierna kollapsar totalt i det här och det tror väl fan det för det var väl så med Tucker Carlsson 1 va? Mm. Det var ju bara ett arbetsnamn på den här. Oliver Carlsson. Han som fixade till Hollywood. Mm. Just det. Och det där satt ju ihop med den här familjen. Här och för Rosenberg då, och atombombsstölden och den här grejen. Mm. Kalla kriget. Ja, vad konstigt. Jag undrar hur det var. Nej, det gör jag faktiskt inte. Mm. Ja, och det är klart att eh, en intervju med Vladimir Putin vad det skulle ställa till med i de här sammanhangen förtroendemässigt för västerländska medier och de västerländska politiska systemen. Det är nä nästan omöjligt att det inte blir en total katastrof. Det är ju knappt att de, ens om de sitter och är tysta en timme, så skulle det hjälpa. Nej, nu är det riktigt dåligt alltså. Ja. Alex Schulman och eh, girigheten då, det är ju inte så tokig idag faktiskt. Och herregud, det är vårt familjeguld. Alltså. Jag hittade en portmonnä, säger Alex, fylld med pengar när jag var ett barn. Och det låg mitt på trottoaren såg ut som ett lockbete. Som någon filmade mig i smyk för att se om jag skulle ta upp den. Jag vägde den i handen, klämde. Det var tunga mynt och prassliga av sedlar. Jag stoppade den på mig och den brände nästan hål på jackfickan när jag sprang hem. Lamslagen av ångest över att ha eventuellt stulit, visade den för pappa och han fällde upp glasögonen i pannan, granskade den noga och så kom det högtidliga och lite för långa talet om vikten av ärlighet. Och vi pälsade på och så gick till polisstationen och jag lämnade över portmonen och där kom beskedet. Om inte ägaren hörde av sig inom si så många dagar skulle jag få alla pengarna. En skev otäck väntan tog sin början och slutade i förtid när inte han hörde av sig till polisen och sen såg jag inte de här pengarna mer. Med de febriga drömmarna under de där dagarna. Världen som öppnade sig framför sig. Jag visste vad jag skulle göra och använda framtiden till. Eh, kanske det är det med samma frossa som en rad olika personer i detta nu går på runt och väntar i måndagstrakten. Jag har ju nämligen hittats guld på västkusten. Det är som det ofta är med guld. Folk blir som galna. Historien är kort är i youtube är Lucas Simonsson och Carl Deman köpte ett hus i Mölndal och skickade in byggare för att renovera när hantverkarna skulle blåsa ut vinden och upptäckte ett gömt hyllplan på vilket det fanns guld till ett värde 7,3 miljoner kronor. 10 kilo guld och 4 kilo platina. Plötsligt gör alla anspråk på guldet. Hantverkarna som gjorde fyndet tycker att guldet självklart tillhör dem. stjärnarna menar att det är glasklart deras hus, deras guld. och Mannen som sålde huset till youtube stjärnarna hävdar att guldet var hans föräldrars och att guldet därför omedelbart bör till honom. Chockade och nervösa hantverkare sitter i ett hörn, chockade Youtube-stjärnor i ett annat. Hela händelsen har rört upp stora känslor. Det märks i medierapporteringen. Hantverkarna berättar om det när de gjorde fyndet. Vi kollar vad det var och blev chockade och nervösa. Youtube-stjärnorna säger att de är chockade av fyndet. Rapporterar att säljaren blev chockad när han fick höra om fyndet. Chockad tycks alltså var tyck alltså det vara nyckelordet. Alla går runt och är chockade. Chockade och nervösa hantverkare i ett hörn och chockade Youtube-stjärnor i ett annat och alla är lamslagna och apatiska. Tre parter, alltså alla vill ha guldet. Inte ens de juridiska experterna vet hur det ska gå. Och När man trodde att det inte kunde bli mer spännande på fredagseftermiddagen gav sig ännu en kompetent in i leken. Det är säljaren syskon som inte stillar tigande tänker se hur guldet som, som dem de själva tvärsäkert in försvinner i orätta händer. Enligt GP uppges syskonen vara chockade över fyndet. Och herregud, är det där guldet var gömt? upp av ett av syskonen i, i media och, och, och jag skrattar rakt ut när jag läser det. Det är nästan för bra för att vara sant. Jag säger inte att han ljuger men det är bara så obetalbart fräckt och roligt. Ja, fyra parter slåss nu om guldet. Det slår mig att eh, jag skulle kunna bli den femte. Ett enkelt samtal till polisen, en anmälan. Jag hävdar att vårt släktguld har varit borta länge eh, och, och det tycks upphittat. Sen ringer jag till GP och herregud, det utlyste jag till HPT-reporten Det är alltså där pappa gömde vårt familjeguld. Ja, jag vet inte. <laughs> ja. Det i speciellt det där. Mm. Är det därför samhället ser ut som det gör kanske? Kan det vara så? Eller kan det inte ha med det att göra någonting? Lite kanske? Jo, jag tror det är så faktiskt att det har lite med det att göra. Mm. Det tror jag. ja och kreditföretagen vill inte att vi ska kunna betala. Det verkar ju vara som att alla tidningarna går in på samma bog nu i det här. Ja. Jag vet inte. Konstigt. Fargos femte säsong undersöker uppehållet vid skulder och människorna som har dem. Människor som driver in dem och vad som skiljer dem åt. Dotty lyckas fly från en våldsam man, byta identitet och bygga upp ett nytt lyckligt liv. Ingen vet vem hon är. Hon har gjort allt för att hålla sig gömd från sin mördare till exmake som anlitar en galning för att med våld ta henne tillbaka. Exmaken tycker att det är Dotty skyldig honom det eftersom de är gifta. Mm. Ja, jag vet inte. Det är ju jättekonstigt. Mm. Den som är skuldsatt ekonomiskt vet att en skuld kan ligga tungt på hjärtat som armsynd. Alltså. Jag har blivit besatt av tanken på att bli skuldfri. Inte ens, eller inte ens skuldfri. Att CSN skickar vier fram till jag sänks ner i jorden har jag accepterat. Vad jag vill bli fri från är ett privatlån jag tog i min bank våren 2020 när jag hade panik och inte tänkte igenom saker så noga. Det var sent på kvällen, jag kände mig desperat och tog lånet från min telefon. Pengarna skulle jag ha för att betala skatten som jag under det gångna året inte hade lagt undan i min enskilda firma. Jag hade levt upp nästan enda krona. Min glädjekalkyl kan inte förklaras på något annat sätt än att jag är en ofrivillig företagare ett resultat av en arbetsmarknadsåtgärd påhittad innan jag kunde säga något om den och som jag helst hade varit utan. Kan vi inte komma överens om att det räcker? Jag vill inte betala mer. Jag tog lånet bara för att jag ja, året före hade blivit fri från ett par anmärkningar och Kronofogden. Jag ville under inga omständigheter hamnade där igen. Uh -huh. Ett par minuter efter att jag skickade in min ansökan blev den godkänd och problemet var inte löst. Men det, var skjut på framtiden och jag gjorde en gissning att lösningen fanns där. Ja. Ett lån är alltid en gissning om, en, ja, om framtiden. Enligt Lena Pettersson, ja. som är aktuell med boken Skuldsatt, kommer tillbaka till det. Men en gissning är att det inte är mer än en chans och en chansning är ofta lika dåligt som bra. Ja. Svenskarna är ett av de mest skuld belagd eller skuldsatt eller belånade folken i Europa. Mm. Ja... Är det jättebra då att själva betalningsmedlet består av samma som enskilt kontrollerad räntebelastad skuld? Ja, det kan det nog inte vara, för det är en förutsättning för arbetsdelning i samhället. Ja, för att människor ska kunna byta varor och tjänster med varandra. Mm. Nu har det blivit lite annat. Ja, kanske det var tanken. Man kanske inte menar... Jo, men det var väl ändå så att han är häradshövding Marcus Laurentius Wallenberg var inblandad i en rad olika kommittéer och tills tillsynsorgan i de här sammanhangen som hade till exempel med reformationen av det tyska banksystemet att göra, införandet av BIS. Var det inte så? Jag tror det. Mm. Och Thomas McKittrick och allt det här. Mm. Och Håll koll på Cornelia i, i, i de frågorna. Hon håller på och nöter med det där. Det är jättebra. Mm. Och eh, ja, faktiskt är det så att fattiga erbjuds dyrare lån än rika eftersom de fattiga helst ska lida för att de är fattiga. <laughs> ja, det kan man nästan säga alltså. Mm. Jag vet inte. Trots detta är det frågan om betalningsmoral som spökar oss beslutsfattare, makthavare och myndigheter. Utlåningsmoralen, påpekar Pettersson, är det aldrig någon som lyfter. Ansvar gäller i Sverige bara den som lånar, inte den som lånar ut. Och frågan om betalningsmoralen är inte bara något flummigt abstrakt, utan återkommer hela tiden i exempelvis politiska diskussioner eller beslut om vem som får skuldsanering eller ej. Ja, oh. i sista avsnittet. Man kan ju säga så här, de kan ju säga nej då på grund av till exempel då, utbildningar, förmågor, i, ja övriga förmågor, eh, kontaktnät och sådana här grejer. Det räcker absolut för att säga nej till skuldsanering. Mm. Gör det. Så det är helt godtyckligt alltså. Mm. Och det är ju bra. Mm. Men det är också så här att förr eller senare i den meningen så kommer de att fatta ett beslut som blir fel. Mm. Och förr eller senare kommer de som motverkar den djupa staten faktiskt att eh, ta tag i det där. Så enkelt är det också. Mm. Ja, det där är mycket speciellt alltså. Snälla Lordea, låt mig gå. Jag vet att det var dumt att låna på så dåliga villkor. Jag fattar fel beslut. Är inte det varje människas rätt? Att göra fel och bli förlåten? Ja, man kan fråga sig. Om man förstår innebörden, den mekaniska innebörden och konsekvensen och, och karaktären på det här systemets vidare gång eller utveckling. Mm. Då är ju det här liksom rena tramsfrågorna. Det är det ju. Mm. Faktiskt. Och vi kan väl byta ämne lite grann i det här, för det där tar ju inte slut i brådrasket med ekonomin. Och då har man då en ny studie som spräcker myten om protein och träning. Och det här är ju ett... ja vad man ska säga. Det är samma sak med träningen där egentligen, Det är ju väldigt lustigt på det viset. Alltså hur olika apparater eller maskiner har marknadsförts över tid när de har dykt upp och, och det är samma sak med det här med kosten. Det är också mycket, mycket, mycket märkligt. Visste man inte bättre skulle man tro att det fanns stora industriella intressen bakomliggande som styrde utvecklingen för att tjäna så mycket pengar de kan. faktiskt. Och man ska säga att det saknas inte pretendenter som har svalt det här med hull och hår. Det gör det faktiskt inte. Nej, det gör det inte det. är Inte ens man, när det gäller träning eller vad det är. Va? Eller kost då. Och mycket har det ju varit det här och jag har tjatat lite grann om det, men jag tjatar mig helt decennium då en gång i tiden, och så på 90-talet, i det här, det här, de här ämnena. Och man kan väl säga så här att eh, egentligen är det inte så mycket nytt under solen i den meningen. Det är bara det att man får, behöver nog se det här eh, lite mer nyanserat. Som vanligt. Man kanske liksom måste kolla lite på det här med nettoproteinutnyttjande till exempel. Nettoproteinutnyttjande, NPU då. Oh. Det finns massa sådana här grejer. Hur mycket alltså, protein finns det i olika saker egentligen? Hur mycket behöver man ta upp? Hur stor är upptagningshastigheten? Vad är det som gränssätter den här ersättningshastigheten? Har mm. nedbrytningsenzym i mag-tarmkanalen något? En sak, ni har receptorer kanske eller sådana här grejer. Kan det vara sådant som spelar roll? Det ja. Ja, ni hör väl ungefär det torra uttrycket. Hur mycket, ja. Och det, man, man, man försöker lansera så som heter muskelfull effekten alltså. alltså och vet, ja, ibland blir man lite trött så här på sådana här grejer. Att, och, och ja. Faktiskt alltså. Mm. Man kan säga så här att den Proteinsyntesen, om man ska säga ersättningen, så det har nog rätt mycket att göra med vilket trauma man har ställt till med skulle man kunna säga. Det går inte fortare att återhämta sig bara för att träningsvärken är större. Om, och så. Så det är nästan alla kan räkna ut. Faktiskt. Mm. <laughs> Men några kul grejer var i alla fall här. Eh, ja. Hur mycket är 100 gram protein? För att få i dig 100 gram protein från en kyckling behöver du äta ungefär 400 gram kycklingbröst alltså. Men frågan är alltså vad, vilken typ av peptider och aminosyror det här är i det här kycklingbröstet då. Och eh, ja, det är 400 gram i alla fall nästan ett halvt kilo. Så det, är en, det är en del alltså. Och, och det räcker ju inte. De här är, är då preppade med hur mycket vatten som helst. Alltså det, det finns många parametrar i det där som inte är riktigt lika mycket värde om man säger så. För 100 gram protein från röda linser behöver du äta ungefär 1,3 kilo kokta linser. Det börjar ju bli en hel del då. då. Och, och, och det är 100, 100 gram protein som inte ens är värt ett skit. Det är kanske 0,15 procent i NPU-värde eller 0,25. Vad fan det kan vara liksom. Det är ingenting alltså. Och för att få 100 gram protein från ägg behöver du äta ungefär åtta ägg då. Det är inte heller sant. Det är nio gram protein i varje ägg då i äggvitan där. Och sen är det väl lite grann i gulan då. Men ja, men åtta tror jag inte på. Nio brukar vi räkna på här. Ja. För att få 100 gram protein från fetaost behöver du äta ungefär 570 gram fetaost. Det är väl lite bättre ja, än linser i alla fall. För att få 100 gram protein från biff behöver du äta ungefär 400 gram biff. Alltså. Och sen ska man hålla i sig ungefär ja, 2-3 gram per kilo kroppsvikt och dag. Då. Det blir en hel del jävla tuggande alltså. Mm. Och för att inte kroppen ska få för jävla mycket spö, Alltså för att organismen tar faktiskt, eller metabolismen tar jävligt mycket stryk av det här jävla tuggandet. Så måste man börja väga in det, Alltså optimera det så att det inte sliter. För det är vad som händer också. Ja. Och man har då kämpat med att få i sex portioner kyckling, ris, och pasta och broccoli och hela skiten. Och, ja. Och, och gått in på to toan varannan timme för att blanda ny proteindrink och så vidare. Det visar sig nu att det inte riktigt är så där och det, det är väl inte så konstigt kanske. För det skulle inte säljas alls lika mycket, massa saker. Eh. Och, och det måste man ju säga som rent erfarenhetsmässigt så är det ju så att det, det är ju lite, det svider ju lite att konstatera. Hur mycket bättre det blir om man använder hjärnan i de här sammanhangen. Det, det alltid en, ändå förespråkat att man ska göra det, bara glömt att göra det själv i, i tillräcklig utsträckning i, i stora delar. Då och så där. Utan det har ju varit liksom det här med att flytta tunga vikter på tyngdkraften som har varit hela grejen. Kanske, även om jag har stått och sagt att liksom, det finns många människor i landet som har hört mig säga så här, du kan inte, kommer inte kunna lyfta ett skit mer än vad du klarar av att hålla i banan och därför måste de musklerna stabilisera de stora musklerna, så att säga vara medaktiverade i det här hela tiden. Så både antagonister och synergister måste hela tiden vara med i fasen då. då. Och eh, ja, men, men nej ändå alltså. Det, det, ja, inte så där så jag liksom tänker att det är bättre att köra det som ska stabilisera banan. Lägga mer energi på det kanske än det där som ändå, ja, man får se hur länge det håller helt enkelt. Då. Ja. Och det, det, det är ju liksom men då kan man ju också säga när de gör sådana här tester då, och, och ska mä mäta då det här med proteinsynteseffekten och, och så vidare. Och, och Jag vet inte. Det är otroligt få människor som har liksom, en neuromuskulär intelligens för att uttala sig i frågorna överhuvudtaget. Liksom. Jag menar det, det, det kan väl säga i kroppsbyggningsvärlden så är man, det enda klara exemplet är väl då, Kai Green då skulle jag säga men, men äh, ja... Och Han är väl inte känd för att hålla på och köra så det jävla tungt som man svimmar. Nej, det är han ju inte. Det jag tror fan att han aldrig förblir en bra stjärna i byggning. Nej. Han kan lite om det där. Det är helt säkert. Han kan spänna musklerna. Något så so ända in i helvete alltså. Ja, men, men slutsatsen i alla fall är det här det att muskelproteinsyntesen inte avstannar efter några timmar. Man brukar ju säga att efter 30-45 minuter måste man stoppa i då de här klassiska 30 procenten eller vad det nu är för någonting. En liten mjölk eller något alltså, sådär. Mm. Ja. Och det här har man börjat ta tag i och det här står både i Svenska Dagbladet och Dagens Nyheter idag. Och det här är ju ingenting som kommer gynna livsmedelsindustrin, inte på långa vägar. Det kommer inte gynna veganrörelsen, det kommer inte gynna miljörörelsen, det kommer inte gynna, gynna klimatsektorn. Nej. Det kommer gynna människan och människans hälsoläge. Ja. Och eh, som sagt, eh, man drar lite olika, en överdietist på Sahlgrenska tycker då liksom att man, om man ska maximera muskeluppbyggnaden på marginalen tror jag man ska ta vassleprotein. Att det är föredraget. Ja, man kan väl säga så här. Man kan ju kolla vi har, vad är det för muskelgrupp man har tränat och vad innehåller den för någonting. då Det är nog bra om man stoppar i sig det den, här in, den här muskeln innehåller. De, de aminosyrorna och de peptiderna. Det är nog bra om man håller sig till det. Mm. Sådär alltså. I alla fall. Ja, och alltså protein det är byggstenarna i kroppens vävnader som muskler och senor och skelett och när det är ett protein bryts ner till aminosyror i mag-tarmkanalen och transporteras via blodsystemet ut i kroppens vävnader. Proteinsyntes är processen att skapa nya proteiner och den äger rum i alla organ. Muskelproteinsyntes är processen att bygga just muskelprotein. Muskelproteinbrytningen är den motverkande processen som bryter ner eh, ja, muskelvävnad och om muskelproteinsyntesen överstiger muskelproteinnedbrytningen kommer musklerna att växa. Ja, och, och det här har de skrivit en bok då, 2023 för jag vet inte liksom. Det här är ju liksom. Men att det går ut med i tidningarna så där det. Det är lite konstigt faktiskt. Men det är ju så. Ja. Och, och gamle krist Christer Garpenborg undrar vad en överdietist är. Det är en över, överstepräst i dietsammanhang förstår du väl såklart. Ja Det springer man inte ifrån. Nej, en man i 35-årsåldern greps av Säpo efter order från FBI står i Aftonbladet. När fan kunde inrikespolisen i USA beordra? Ja, konstigt. Nu, ska han riskera, nu när han utlämnats i USA där han riskerar 20 års fängelse är mm. inblandning i terrorbrott mot judiska lokaler. Konstigt. Mm. Det här verkar inte vara precis vad det står. Det ser ut att vara någonting mer. Någonting annat, ytterligare i alla fall. Ja, det är inte hela bilden. Mm. Sverige har varit en vagga för terrorism och terrorismerna har infiltrerat hela vägen in i deras parlament. Receptaj Erdogan. 2022. Det är konstigt. Ja. Och priserna på mat, på vissa sockerpaket, har ökat med 30 procent i januari månaden före. Det är ju speciellt, Ja. enligt matprisgården. Den går Den verkar gå upp. Är det inte inflation? Eller hur fan? Jag förstår inte. Nu verkar man helt inne på att Penningmängdsförändringen den verkar inte ha med saken att göra överhuvudtaget. Men vad har vi Riksbanken till då? Jag menar, om det är prisstabilitet då, eller inflationsmålet då? Om det är deras huvudsakliga uppgift och så har det inte det med någonting att göra överhuvudtaget? Det var väldigt märkligt, det verkar vara en bluff det där. Det är någon form av förtroendepryl. Liksom. Så länge folk tror på den här skiten så verkar det kunna fungera lite att Fast allt sämre såklart. Till slut ser alla att det är helt värdelöst alltså. Då är det Fuck you too, liksom. Ja. Ja. Ja, det, det verkar köper in sina varor via Axfood och Det vill säga Willys Hemköp på Citygross. Har ökat sina priser dubbelt så mycket som Ica under månaden. Ja. Och, och, och det säger bara att Ica och Coop och de här kommer följa efter de kommande veckorna. Ja. Och pristrycket kommer därför att öka i februari. Ja, vad konstigt det här är. Men vad gör vad, vad Riksbanken? Men måste inte privatbankerna låna ut mycket mer pengar då? För att det ska komma mer pengar i cirkulation. Det, men det, det kan ju de göra ändå, för det är deras prissättning på lånen. Det har ju inte att göra med Riksbanken. Det där finns det ju ingen mekanisk koppling. Det har inte alls med varandra att göra. Alltså. Alls. Ens. Det är det. Konstigt. Ja, det där vet man ju inte. Mm. Trendbrottet är det. Kraftiga maspratprishöjningar igen. Ja. Det där är ju väldigt konstigt. Alltså. Det är alltså för att no några led, mellanled ska tjäna mera pengar som det här har uppstått. Är det rimligt? Ja, det kan man ju fråga sig. Mm. Och I anledning av att man behöver ställa sig den frågan så... Ja... Det kan krävas tiotusentals nya platser, om tio år kan antalet fångar vara lika många som invånarna i Strängnäs. Ja, rekordstor utbyggnad av landets fängelser. Ja, det kan man ju säga Jag kanske kan hänga ihop. För i någon mån måste man nog anse att det är ett brott mot mänskligheten det här som har för sig gått, va Det kan ju behövas en hel del människor som behöver liksom sitta på socialpsykologisk tillvänjning Anpassning till verkligheten. Det går inte att man ska ha hela jorden plus 5 procent och alla resonerar så det kommer inte bli något bra samhälle. Det kommer inte att bli det. Mm. Ja, mycket, mycket märkligt alltså. Faktiskt alltså. Redan nu är det fullt på landets fängelser och häkten. Kriminalvården står därför inför en massiv utbyggnad. Nya anstalter ska byggas, fler dömda ska övervakas elektroniskt och regeringen är, utreder även att hyra fängelseplatser utomlands. Fångarna måste också vänja sig vid att dela cell för att kunna få plats. Senare i år kommer Kumlaanstalten ha 765 intagna och de allra flesta platserna kommer att, att dubbelbeläggas. Det är det nya normala konstaterar fängelseledningen. Vi har inte börjat dubbelbelägga på isoleringen men Tanken har slagit oss. Vi utnyttjar redan alla lokaler. Det finns ingen luft. Säger säkerhetschefen. Bakgrunden till utbyggnaden är att allt fler döms till fängelse och att straffen blir längre. Mm. Det är en utveckling som kommer att förstärkas de kommande åren. Jag undrar vad det kan bero på? Mm. Ja, men enligt, men enligt kriminalvårdens generaldirektör Martin Holmgren är läget svårbedömt. Vi har en enormt stor platsbrist och det skulle kunna bli en effekt av alla reformer i Tidöavtalet sammantaget. Men om, om, även om vi inte gjort vårt bästa är siffrorna osäkra. Alltså. Mm. Ja, vad kan det vara för någonting då? Mm. Jag vet inte. Jo, det vet jag faktiskt. Jag vet vad det kan vara. Och det är klart att det blir ju ganska mycket med en hel Stockholmsbyråkrati och allt det här. Det blir det ju. För de har ju inte skrik i lungorna ur sig för att rätta till det här för befolkningens vidkommande. Nej, det är inte så. Nej. Nej. Men hur är det då med, med, med han, justitieministern där? Mm. Han kämpar med näbbar och klor för att skydda den djupa staten och svenska Statsförvaltningen. Det. Eller gör han inte det? Gör han något annat? Om man skulle motverka den djupa staten skulle man ha de här jävla Staffarsfigurerna med sig eller mot sig då? Det spelar väl kanske ingen stor roll sådär men för smidighetens skulle så det är nog bättre att ha dem med sig. Mm. Och sen får man gå in i ett Mer öppet offensivt dominan dominansskeende. Efterhand. och det kan nog vara någon, till exempel en militär grej. Sådär. Uh. Och, <hör> här händer något konstigt då. Massiv kritik mot kurs på Umeå universitet. Vad har hänt? Och, och Det är ju en fantastisk grej som kommer idag och det här, det här är ju SVT för nu ska vi äntligen få veta vad en ras är för någonting. Nu ska ras definieras eller så kommer det inte att definieras och då är det andra saker som måste försvinna. Som bygger på det här. Mm. Och det är det massiv kritik mot en usch, kurs usch, på Umeå universitet. Vad har hänt? alltså Umeå har en ny kurs som bestämmer samer som en ras. Det ligger liksom i tiden här nu. <laughs> ja. Ni har ju sett inspelet eller upptakten då. Det har nu fått stor kritik på bland annat sociala medier. Vad är det som har hänt på universitetet säger Kristina ren partiledare min ja, guide nu eller ja, ja... Jaid nu? Jag vet inte vad det är för någonting egentligen. Ja, Umeå det spelar en mindre roll kanske. Umeå universitet har genom åren flera gånger satsat på samisk forskning med bland annat eh, forskningsenheten V värd... vad du Du... Det kanske är samiska det alltså. Mm. Men nu kommer stark kritik mot universitetet efter att de har inrättat en ny sommarkurs med kursnamnet Samer som folkstam, RAS och urfolk i vetenskap och politik. På Umeå universitet har det blivit mer att man pratar om samer snarare än att arbeta med samer. Vi ser att Umeå universitet har skett en diskursförändring. Man har ändrat samtalet och det skrämmer oss, säger Kristina Åhrén partiledare, min guide nu. I kursen tar man upp samernas historia och diskuterar de olika folkbegrepp som används över tid avseende samer som social kategori. Dessutom nämns det inte att samer är Sveriges urfolk utan istället eh, omnämns eh, samer som en ras. Jaha, jaha. Mm. Ja, måste man inte klara ut det här nu då kanske? Mm. Det blir svårt med den här särlagstiftningen om det inte är någon ras. Mm. Och Det är svårt med likabehandlingen förstås. det är det ju. Mm. Jag upplever att med universitet har backat. Vad är det som har hänt på universitetet? Man har inte alls samma kommunikativa dialog med samer utanför universitetet. Jag hade vilja veta vad det är som har hänt, säger Oren. Eh, Elisabeth Radd, studierektor vid Institutionen för idé och samhällsstudier vid universitet menar att man inte har fått ta emot någon kritik. Hon säger att hon kan ställa upp i en intervju vid ett till senare tillfälle och svara nu på frågor i, i mail till SVT Sápmi. Institutionen har inte tagit emot någon kritik i alla fall. Mm. Vad, vad är meningen med den här kursen? Meningen med kursen är att ge studenten en möjlighet att lära sig mer om den historia som kursen handlar om. Hur har man resonerat kring kurstiteln? Namnen på kursen har tagits fram av den lärare som har föreslagit och utvecklas kursen, skriver Addo. och Ja, men då så. Det gäller ju bara att fastställa vad det är för någonting då. Mm. Och du vill det nog till att man kan ställa fram någonting som säger att det här är... Mm. Och det här är någonting som ska syfta till det här. För att och så vidare. Mm. Varmt lycka till! Det kan vi säga. Ja. Det kan man verkligen säga. Ja, speciellt alltså. Mm. Och Battleship Texas Foundation Group. Lone Star State. Utvecklingen i valet vi 2020 års presidentval i Texas. Mm. Ja... Mm. Vad dyrt det där med kalla kriget va? och slagskeppen. Och det där. Ja. ja, så var det ju. Och Indien har varit och träffat Vladimir Putin. Mm. Det verkar vara många som går ihop de tycker en massa saker. Och, och, och Donald Trump, han tycker att Joe Biden är helt värdelös. Alltså han är fullkomligt hopplös helt enkelt. Mm. Det måste vara någon annan som bestämmer istället för honom. Han är, inte ens, mm. han är alltså inte ens resident. Han är bara accident. Mm. Jag vet inte. Och samtidigt som Demokraterna försöker göra så, men Jag vet inte om det... Inte det när han gör det samtidigt, är det inte lätt hänt att man får för sig då att... Ja, någon annan bestämmer. Mm. Det kan det nog svårt att få Demokraterna att säga men det är klart att... vet man ju inte. Ja... En vattendelare i västvärldens historia närmar sig. Ja. Mm. Ja, det kan man nog säga. Faktiskt. Det kan man säga. Mm. Det är inte så små saker här faktiskt. Ja, hon... När... Den här båten då. Mississippi BB 41. Hon hade Westinghouse turbiner också. Mm. Det verkar liksom vara mycket med det här med militärindustriella komplexet och offentlig konsumtion. Och sådär. där. Mm. Faktiskt. Och som sagt i Moskva. Med pälsmössan på. Mm. Vargpäls kanske? Mm. Vi la upp ett klipp där med vargar som fick på pälsen i ägnet på Kolmården. Hur var det där med den här forskningen egentligen? Genforskningen? Det var en massa militärer inne i hägnet samtidigt där. Ja, det var ju konstigt. Mm. Men det går inte så bra för Norrköpings kommun nu va? Det är väl lite rörigt där? Hört. Ja, Reidar sitter dåligt till tydligen. Eller är det, frågan sitter han dåligt till? är det resten av kommunen som sitter dåligt till? Jag vet inte. Hur har det gått med det där gamla kärnkraftverket där? På Vikbolanden? Marviken? Hur? Hur har det gått för Stjärnan och hans pensionsgrejer som man höll på med då? Karin Jonsson, hänger och ni eller är det bara Niklas Ek numera? Nej. Vet inte riktigt. Oh, det är ju märkligt allt det där. Undrar om det har... Det är så pass alltså. De kanske är i gravt behov av förvaltningsassistans. Det vet man ju inte riktigt. Sådär. Nej. Mm. Ja. Det la vi upp om arkebiskop Martin Modius där. Mm. Det är inte så pjåkigt för vad vara honom tycker jag. Mm. För det är väl så att normen, det behövs vägledning. Om vi säger så här att vi får 3% procent fattare med monetärmekaniken. Mm. De drar med sig 20 procent som ja, eh, ungefär fattar monetärmekaniken och eh, kanske fattar några geopolitiska vinklar och en del historia och, och ja, kanske rent av något själsligt. Sådär. Mm. Och då är det ändå liksom de ja, bättre 17 tillsammans 20. Sen ska de vara med sig de här. Det går inte så här med 80. och springer inte så precis klockrent i rätt adress på en gång, så är det ju inte. Nej. Och att man inte då ska använda de verktyg som den djupa staten har använt i alla tider, men under uppenbart reformerade former. Och, och Ur det perspektivet kan man väl inte gärna säga att Martin Modéus inte vet vad han snackar om? Nej. Det där är ju liksom ett... Uh, um... Det vet väl inte jag. Borde vi kanske våga tänka och svara så lite oftare? När det gäller livets mysterier, det vi inte förstår någonting om. Måste Martin Modéus kunna definiera Gud? Det men, men, är det många som tycker att liksom... Uh, det judiska folket... det är en ras. Alltså, hur då? Det tror jag inte på. Jag tror det är en religion ja. ja. Jag vet inte. Det verkar som någon har kört runt med människor i allmänhet. På ganska bred front, typ på hela jorden. Mm. Under lång, lång tid dessutom. Jättekonstigt. Ja, faktiskt. Måste jag säga. Mm... Jag drog upp den här Black Dragon Society också. Eh, gamla när här uh, ja, japanska filialen Tiger Farben, då kan vi säga. hela mm, mil komplexet där. Mm. Ja, det hänger ihop med Takahashi. Det hänger ihop med ryska japanska krig och så vidare och så vidare. Och vidare. Mm, allt det, här. det kan vara bra att ha lite koll på det där nu faktiskt. Mm. Ja vad ska man säga? Vad? man bör inte... Jo, nej, det bör man visst glömma. där tar jag bort nu. Så. Det bör man visst glömma. Det här, ja. Och det här med, med Zuckerberg. Ja. Och, och underrättelsetjänsterna. Konstruktionen av hela Meta och det här. Konstigt alltså. Ja. Att de blir rika sådär lattjo. Faktiskt. Ja, glöm inte, han är släkt med Rockefeller Rothschild också. Ja, ja, det man. <laughs> ja, det blir sådär alltså nu. Det, det blir sådär. Och, och hur ska man göra då egentligen? om Vi säger så här då. då. Är det är familjen Rockefeller. Mm. Men de här som vi är nu, de har inte gjort någonting. De har bara liksom skött sig by the book. Så vad ska man ta dem för då? Vad är det som ska göras? Om det är samma sak med Wallenberg, vad ska jag göra då? Mm. Frimurarna? Ja, ja. Tempelriddarna. Ja, som sagt mycket speciellt alltså. Och försvarsorganisationens nya plan för norra Europa ska testas på allvar med en gigantisk NATO-övning. och tre geografiska områden i Sverige blir direkt avgörande vid krig mot Ryssland. Ja. Och vi befinner oss i det militära högkvarteret på Lidingövägen i Stockholm och möter med generallöjtnant Karl Johan Edström, chef för eh, ja, försvarsmaktens för op Opil, vår för gamla Opil och tidigare chef för flygvapnet. Och eh, ja, vad ska vi säga? Vi är inne i en fas där vi har misslyckats med att avskräcka Ryssland från att invadera Ukraina. Och vi kommer nu in i en period där vi behöver avskräcka Ryssland från att i framtiden göra det även här. Då, då. Och, och Edström gör det med bedömningen att det ligger 10-20 år framåt i tiden innan vi är tillbaka i läge med stabilitet igen i Europa. Detta förutsatt att Natos taktik med avskräckning biter på Ryssland. Ja. I, I militära kretsar används ord som uppmarschområde, mm. basområde och bakre område när Sverige beskrivs vid i den militära uppladdningen i norra delen av Europa. Och Det är i Finland där den militära konfrontationen kan komma att ske som det utbryter ett krig med Ryssland. Och ja. Så här skriver ÖB i sitt militära råd och regeringen. Större strider med mark och flygstridskrafter bedöms i första hand ske längs gränserna mellan NATO och Ryssland, var på Sverige kan utgöra ett viktigt basområde för gruppering och transporter av allierade förband. Svenska territorium kommer inte i första hand vara ett område där det pågår strider. Det är ett territorium där vi har baseringar, flöden, transitområden, men vi måste fortfarande kunna skydda det. Eh, vad gäller befolkningscentrum, infrastruktur, militära baseringar och Nato-vägarna in i Sverige. Och Det eh, ja, kommer in sjövägen i norra Europa och tre strategiska flödesvägar för att förklara för försvarsstrategin i vår del av Europa. Det är då då, högst upp där och, och trupper och stridsfordon från Kanada, och USA och till viss del Storbritannien rullar i land för att forslas med järnväg och längs järnvägar genom Norrbotten mot Finland. I Finland är spårvidden på järnvägen praktiskt nog 1524 mm. medan den allmänna standarden i Sverige och övriga Europa är 1435 mm. Och, och ja, kan man säga så här, det, det har ju underlättat att ryssarna inte kunnat handla så mycket. Eh, för det var väl, ja, var det inte några svenska ingenjörer där med, med bärigheten och marken och så där? Med Transsibirien? Jag vet inte, jag kommer jag ihåg fel? kanske. Uh, nej, jag gör ju inte det. Nej. Det var ju så det var. Just. det går så liksom baklänges där nu då. Uh. Mm. Sen har vi Trondheims hamn och Trupp och stridsfordon från USA och Kanada kom med järnväg och väg genom Östersund och vidare mot Sundsvall, Härnösand för att skeppas över till Finland. Alternativt transporteras uh, längre ner i Sverige för att sätta samman i med andra förband. Alltså Göteborgs hamn. Eh, vitalt intresse för inte bara Sverige utan även Finland och Baltikum när det gäller både civila och militära transporter. och Det här var ju då, är ju då liksom en översättning på de här tre punkterna så alltså Sverige har valt tidigare att försvara. Då, det vill säga Göteborgs hamn, tvärsträckningen mellan Sundsvall och Trondheim och Arlanda har det varit då. Nu bedöms ju inte liksom det det låter ju inte riktigt trovärdigt att man ska flyga så flyga sådär skitmycket då om det ja, bär av. då. Det, det, så, men, så nu ser det ut så här då. Mm. Men, men brötande där uppe med Narvik, det var ju det om ni kollar på den här filmen på Svensk där med Narvik, så ser ni att det här är ju någonting eh, långt bortom konstigt då, om man säger. Och, och samma sak det här med kvissling och allt det här, ockupationen av Norge och så vidare. och så vidare Det är också saker som är långt bortom konstigt. Mm. Och, och kanske är det som Douglas MacGregor säger där att när det gäller andra världskriget så måste de skandinaviska ländernas historia skrivas om helt i princip. Vad menar han med det? Ja, det kan man ju fråga sig alltså. Mm. Sådär. Ja, en viktig punkt för att strategin ska fungera med överskeppning av trupp från Nordamerika är att NATO lyckas hålla rent i Norska havet från ryska attackubåtar från Murmansk och rysk bombflyg. Ja, de har väl lite annat som skapar räckvidd numera också, jag har jag hört. Men det kanske är fel. Ja. Mm. Vi måste kunna inom Natos försvarsoperationer kontrollera Östersjön för att säkerställa att vi kan klara försvarsoperationer i Baltikum, Finland och även transitera trupper alltså. ja. ja, det är ju lite som det är nu det här och Natos regionala planer ska nu vässas på allvar med den gigantiska övningen Steadfast Defender 24 som består av 18 olika delövningar som är planerade att pågå från början av mars till slutet av maj. alltså. Och 90 000 soldater deltar i det som, eller i vad heter det då? Vad som nu kallas den största NATO-övningen som kallar krigets slut. Alltså. Ja, faktiskt. Det, det, det är ju som det är nu och vi ska ha massa folk som rör sig kors och tvärs här. Mm. Det här är ju lite speciellt alltså. Mm. Ja, Grönland, Island, Storbritannien, United Kingdom. Mm. Ja, det var nog speciellt det här ändå en gång i tiden. Mm. Nato blir angripet. Ja. ja, jag vet inte. Det är en stor världslandsövning för oss och det är en del av övningen som är mest skarp för oss. Alltså. Mm. Eh, när man gör den här typen av förflyttningar det är väldigt litet, så det väldigt lite som skiljer en övning från en skarp operation. Det enda som skiljer är att det inte är något skarpt hot, säger karl Johan Edström. Mm. Mm. Det är en viktig övning och operation för oss att stödja och leda den förflyttningen från Narvik till Tornedalen och in i Finland. Mm. Ja, man vet ju inte. Vi får väl se. Nasdaq stryper tillgången till känslig information. Ja. Meta ligger på Nasdaq. Marknadsplatsen kanske har möjlighet att påverka både utbud och efterfrågan. Mm. Tänk om det är så? Ja, tänk om det är så? Som sagt. Mm. Det skulle bli väldigt annorlunda om folk visste hur det där gick till. Så är det också. Ja, och jemenitiska sunniter deserterar från den pro-saudi-regeringsarmén i massor för att stödja huthierna. Mm. Det är ingen risk att de infiltrerat de där huthierna då, från början. Finns det någon sån möjlighet? Det vet jag ju inte, men jag undrar. Och en kompis. Ja. Och. Ja, Viktor Orbán han. Ja, han säger att han träffar en vägg om den denna överenskommelse med, med pengarna från EU. Det här. Om överenskommelsen inte hade nåtts så Ungern hade fortsatt att använda sitt veto skulle de 26 medlemsländerna fortsatt att rikta pengar till Ukraina, vilket jag inte kunde stoppa och wow, de medel som var i ungen skulle tas och skickas till Ukraina de också. Ja. Ja. Skulle det vara bra? Väst tror att tiden är på deras sida, på vår sida, men det är tvärtom. Tiden är på Rysslands sida och ju längre tiden varar desto fler människor kommer att dö och maktbalansen kommer att förändras, inte till förmån för Ukraina. Så varför fortsätta kriget ens? Mm. Ja det är ju konstigt faktiskt. Och HMS Queen Elizabeth kunde inte delta i den här Steadfast Defender. Hon hade propeller fel. Jävla mycket med de här propellrarna tycker jag. Hela, hela tiden är de i farten liksom. Ja, jag vet inte. Vad det här kan vara. Queen Elizabeth, ja. Mm. Så det finnas funnits kryssningsfartyg som heter också några stycken. Queen Elizabeth och Queen Mary. Mm. Ja. Mm. Attackerna mot Irak och Syrien visar att USAs kamp mot terrorismen är en bluff. Många av dessa miliser kämpar förmodligen mot Isis, sa den pensionerade amerikanska arméns överste löjtnant Earl Rasmussen till Sputnik. Med hänvisning till de milisgrupper som USA attackerade i en serie luftangrepp i Irak och Syrien på lördagsmorgonen. USAs operationer i mellanöstern är egentligen inte emot Isis. De säger att det är det men det är de verkligen inte. Och Om man tittar på den så stöder de indirekt Isis och de skyddar dem, Al Qaida också. Mm. Ja, jag vet inte. Titta på Mujahedin i Afghanistan. Det verkar vara rena tjuvspelet där alltihopa. Praktiskt. Tänk vad tokigt det har blivit. Att det inte liksom är det är björnligan-gubbarna med masken och numren på tröjorna. Så, det är så där enkelt. Ja. Och, och sen är alla kom kan alla vara kompisar upp om man har gjort klart leken. Ja. Och sanktionerna bidrog till utrensningen av ryska eliten uppgav förre chefen för institutet Michail Kovaltjuk, som ingår i Putins entourage. Då det man för. Så här kommenterar han rädslan och vissa affärsmän. att de på grund av deras band till ryska myndigheter kommer att inkluderas i sanktionslistan. Det här kanske är bra, den delen av eliten som inte behövdes, den har försvunnit. Det var helt slumpmässigt överflödiga. Ja, det är en kolossal reningsprocess. Ju mer rena nationen är desto snabbare blir vi av med den här femte kolonnen. Sa Kowalczyk i en intervju med Ura.ru. Ja, det är klart. Och som sagt Metas aktie ökade med över 20 procent på Wall på fredagen. Sociala mediebolagets börsvärde rusade därmed 197 miljarder dollar. Det motsvarar alltså 2.140 miljarder kronor och är den största värdeökningen under en enskild handelsdag i börsens historia, enligt Blomberg. Den tidigare rekord låg på 190 miljarder och sattes av både Apple och Amazon under 22. Morgan Stanleys analysiker Brian Novak konstaterade i en kommentar till bokslutet under fredagen att Meta och bra, alltså. Ja, De är lysande utsikterna. Mm. Metas AI pipeline för både användare och annonsörer är robust med nya verktyg som kommer att lanseras under året. Kan det vara så att man visste om att Meta ska finnas kvar? Kanske man hade byggt det själva trots allt? Mm. kan det ju vara. Mm. Det är ju lite stort bara för att göra sig av med sådär. Mm. Man släpper nog inte gärna på det. Det har jag svårt att tro. Och som sagt, eh, brons på SM i judo för yngste sonen i eh, både U18 och U21 nu i helgen på SM 2024. Alltså. Och han är faktiskt bara 16 år, så det var ju väldigt bra tycker jag. Även om han själv då tycker det var fruktansvärt dåligt. Då. Men men, grattis Alexander alltså. Jaha, och sen har vi USS New Jersey. De här Iowa-klassen. Ja, mm. oh. så har vi den här Black Dragon Society. Oh. Ja. det där är lite så man måste tänka till här nu. Det är mycket bakåt som ska upp alltså. Och det visar sig att engelsmännen har fått fingrarna på de här uh, Archer-pjäserna alltså. Mm. 15,5 centimeters. Ja. ja, vad ska man säga? Kim.com tycker att tackar Karlsson är i Moskva för att intervjua Vladimir Putin. Ja, vi får väl se. Vi får väl se alltså. Mm. Det kan inte vara så roligt då för de inom den djupa staten sådär. Men ja. Och försvarsbolaget eh, Sab har valts av Lima Airport Partners för att automatisera tjänsterna på, flygplats, på flygplatsen där. Och det ska bli mina datastyrt då. Ja, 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 ja. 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 Eh, ja. Och, ja. Trump är ingen diktator, inget diktatorsmateriel. Jan-Erik Larsson är i Svenska Dagbladet, en ledare om här häromdagen. Eller från i helgen. Då. Och mycket av den amerikanska och europeiska bevakningen av det amerikanska valet präglas av oron för att Donald Trump för andra gången ska sväras in som USAs president? Ja... Jag vet inte. En stor del av världen undrar vad det är som gör att många människor, eller amerikaner, stöder Donald Trump. En del av frågan handlar också om vad Trump egentligen vill. Alltså. Ja. Svaret på den frågan är mycket enkelt. Eh, Trumps agenda är Trump, att segra. Mm. Ja, och, och Joe Biden fick ju 81 Miljoner 283 501 röster. Och Donald Trump fick 74. Ja, miljoner 223 975. Det var ju alltså det bästa någon har fått och som Donald Trump fick. Och, och det krossade ju Biden. Fan, men 6-7 miljoner sådär. Ja, det bara blev så liksom. Ja. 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 Jag vet inte faktiskt man det här är ju eh, ja, svårt att liksom, eh, kommentera nu. Liksom. Han påstår här, eh, Swain här då. då. Eh, ja, det är sant att Trump alltid har njutit av att låta som en stark man. Han beundrar autokrater, men han beundrar dem för deras mediala skicklighet snarare än för deras politik. alltså. Jaha. Mm. Trump skulle inte veta hur han skulle tillskansa sig nya maktbefogenheter än som han ville. Mm. Det, det, det här, ja. Man börjar tagga ner det där helt enkelt då. medialt. Donald Trump är en fara för amerikansk konservativ politik destruktiva kraft där alltså. Mm. Det här är konstigt alltså. Mm. Jag vet inte. Konstigt som fan är det Fara, amerikansk politik. Att det är politiskt politiska skäl. Mm. Den djupa staten finns inte där helt enkelt. Nej. Man får ju ta en sak i taget alltså. Ring, klocka, ring ja. Och eh, som sagt... Eh, man flaggar alltså för att det ska bli bråk mellan silenski och järngeneralen Zaluzjnyj. Mm. Ja, jag vet alltså. Vem vet? Och på redan slog USA till mot totalt Ira 85 Iran-kopplade mål i Irak och Syrien. Oh. Tunn linje alltså. Det är lätt att det skiter sig nu alltså. Ja, oh. oh, oh. jag vet inte. Det är väl ingen risk att de här uh, depåerna och legoknäktarna och miliserna som finns i fick någonting i skallen där. Då. Det kanske är det ändå. Man vet ju inte riktigt sådär. Uh. Och man för skull och så sorterar man den här SHR då. Den här ja, uh, uh, The Syrian Observatory for Human Rights alltså. Och, och, och det är ju en, en skämt som. Helt jävla larvigt alltså. Ja. Uh. Och uh, polisen Extra knäcker. i Sverige. Både två åtalas för grovt narkotikabrott. Och vad ska man säga alltså? Mm. Är Putin i allt väsentligt ny Hitler? Ja, jag vet inte. I, i stor, ja, historiens ljus blir samtiden allt mörkare. Ja, jag vet inte. Alltså, det, det är ju inte sådär äh, jätte... Ja vad man ska säga egentligen. Många av de här sakerna är ju liksom rätt så givna och, och det är ju så att säga, hur ska det här spridas ut då bland de här som måste lyssna på oss. Martin som talar om vår Herres Och så vidare då. Ja det är ju svårt va? och de som bara skriker det är invandrarnas fel. Och det, eh, ras. det är en ras, de är en ras och allt sånt där. Alltså. Alla de här sakerna måste alltså komma upp nu och, och, och det är i, i sin tur är lite speciellt. Och I den här artikeln är det speciellt i och för sig, för det handlar om, om Willem Magrell och hans nya bok och det här med Willem Magrells sätt att skriva i de här sammanhangen och den roll han har spelat för svensk säkerhetspolitisk utveckling internt eller inhemskt. Mm. Ja Faktiskt. Jag vet inte om, om... De här är ju långa så, och... Ja. Någonstans så undrar man ju liksom också hur... Hur djup kunskap måste människor ha egentligen? Ja. En fantastisk artikel där. Thank God is Friday i Kungsan ska stänga när de går i graven. Och, och, och det där var ju lite roligt ändå. Så mycket med det där och den så att säga... det ja, sociala mindset som fanns i, i stan kring de här företeelserna. Det där är lite speciellt, Där den här går i tiden. Faktiskt. Mm. Det är ju det. Det är faktiskt Riktigt eh, speciellt, det måste jag säga. Mm. Och Vem kontrollerar USAs gräns mot Mexiko? Oh. Texas blockerar Biden i Gippo. Mm. Ja. Oh. Ja, jag vet inte. SVD går ut med att Orbáns vänner har blivit märkligt rika. Mm. Kanske som ryska oligarker som sen ja, blev utrensade av andra sidan. Men så kan man väl inte göra? Nej, så kan man det. Ja. Faktiskt, det är ju så. Och sen är det som alltid propellrar i vanlig ordning. Mm. Det är ju speciellt. Ja, och eh, tunnelbanan i Stockholm, upphandlingen där. Mm. Ja, det verkar, vara lite, det verkar kunna vara lite korrumperat och Trumps rättegång. Nej när Att han försökte omkullkasta valresultatet. Ja. ja, vad ska man säga? Det går ju inte så bra för den djupa staten helt enkelt. Och USS Washington ligger med artilleriet riktat åt styrbord. Mm. Ja... Det är ju speciellt alltså. Mm. Ja, jag vet inte. Så där kanske vi ska ge oss. Walter C. tigel tog vi upp här i slutet på förra veckan då. Och jag vet inte. Nätverket måste tas ur statens verksamhet. Tove Lin Livendahl tycker inte det är bra att de kriminella gängen styr i fastighetsbeståndet för myndigheterna. Nej, det kan man ju hålla med om. Alltså. Sådär utan vidare alltså. Mm -hmm. Och Expo går ut med att svenska alternativmedier uppvaktas av Kina och de var i farten där på demon också. Så det går ju liksom ihop och det handlar ju om att uh, man ska liksom uh, dra i de här 80 procenten där man kan dra på dem. Och, och i, i, i det fallet så får jag, det därför blir liksom, nu är ju samma sak igen och samma sak igen och samma sak igen alltså. Och, och, ja. Vi kan ju naturligtvis sitta och förklara det här med skuldmätaren då. sen kan ju han... Eh, Tyska skolan där, Österrikiska skolan och det här gänget kan ju få hålla på på sin kant liksom. Det är helt okej. Okay. Det går bra. Och, och sen får vi väl väga samman andra perspektiv som påverkas av det här då, då på ett eller annat vis. Och där får man väl nästan liksom, det är lite skrattretande att säga därför att, eh, ja. Det är som det är liksom. Det, ja, så Men de är som sagt de är hårt impantade för det de har torgfört har liksom, under lång tid och det, det är inte så mycket. Ja. Och Kristin Lagarde då. Hon eh, tycker att eh, klimatförändringarna, att man må, gör, måste göra om hela ekonomiska systemet, och finansiella systemet. Ja. Sådär. Och, och det vet jag inte vad jag ska säga om ens. Alltså. Nej. Jag tror inte jag säger något mer om det. <laughs> ja, kära vänner. Det är otroligt vad det händer och ni märker det själva. Alltså. Nu är det en tsunami som vräker in över människor här. Alltså. Mm. Nu ska det klarläggas vad som är vad i det här. Vem gör vad av vilken anledning? Mm. Och nu måste man tänka på att nu finns det massor med spelare som inte är vad man tror de har varit. På både, både gott och ont naturligtvis. Så är det också. Och med det så ska väl jag önska er en trevlig måndagkväll och sen hörs vi då senast på onsdag. Mm. Spännande tider. Vi hörs!